Fru talman! De äldre i Stockholm har drabbats mycket hårt av coronapandemin. Många av de döda är tyvärr kopplade till äldreomsorgen i Stockholm. Och det är Kristdemokraterna som är ansvariga för äldreomsorgen i Stockholm. Innan Stockholms äldreomsorg gick in i pandemin hade Kristdemokraterna gjort nedskärningar i verksamheten med 160 miljoner kronor bara på 2 år. Under samma period sänkte Kristdemokraterna kravet på fasta anställningar i hemtjänsten. Och innan dess har man försökt förhindra personalen från att ha omklädningsrum och kläder, arbetskläder, för att kunna byta om när de blir kontaminerade. Först nu, efter en pandemi, och att staten nu skickar stora summor pengar till Stockholm, så har Kristdemokraterna tvingats gå med på att satsa lite extra på äldreomsorgen. Detta är en vårdskandal. Många människor har avlidit i Stockholms äldreomsorg. Tack. Varför blir det gigantiska nedskärningar när Kristdemokraterna får välja själva? Fru talman. Varsågod, Ebba Busch. Tack så mycket. Det har inte blivit. Det har inte blivit. Det har inte blivit. Jag vill återigen säga att det är innehållet, utfallet, verkligheten för den äldre som är det avgörande. Det har vi sett gång på gång, att man måste kombinera både satsningar i pengar med reformer som gör att man förändrar arbetssättet. Det finns brister i alla kommuner, även i kommuner där vi är med och styr. Jag har inga problem att tillstå det även för Stockholm. Men vi vet att den stora anledningen till att så många äldre drabbats, det är den nationella strategin, eller avsaknad av strategi och politiska beslut, där man valde aktivt med öppna ögon avsiktligen att tillåta en högre grad av smittspridning i Sverige jämfört med många andra länder, och hade en övertro på att vi skulle klara det. Det faller på regeringen. Tack så mycket. Nooshi Dadgostar. Fru talman, Ebba Busch vill kombinera stora satsningar med annat. Men det som saknas här är ju de stora satsningarna. 160 miljoner kronor i neddragningar på 2 år. Det är enorma summor. Kristdemokraternas äldreborgarråd i Stockholm har fått mycket kritik för hanteringen av pandemin. Det gjordes ingenting i det första läget när man hade behövt lägga om scheman och minimera antalet personer som gick hem till de äldre. Och när äldreomsorgen ändå fick in smittan, så hade man ju behövt ha kohortvård och omgående isolera de äldre så att personal inte går mellan äldre och friska. För det är då det blir en smittspridning. Det gick minst 6 veckor innan äldreborgarrådet fattade beslut om att ha särskilda team som bara arbetar med de sjuka äldre. Och de kom sen inte på plats därför att uppföljningen saknades. Vad har Kristdemokraterna för ansvar för de höga svenska dödstalen? Tack så mycket. Ebba Busch, Kristdemokraternas slutreplik. Nu har vi ju som sagt en över 300 sidor lång utredning som dragit slutsatsen att de stora dödstalen inom äldreomsorgen är direkt kopplat till att man från nationell nivå valde en strategi som tillät en mycket högre grad av smittspridning i samhället i stort. Men jag har inga problem med att tillstå att vi hade kunnat göra mer och bättre i många kommuner där vi är med och styr på lokal nivå. Men i Stockholm så var man alltså tidigt första halvan av mars 2020 ut med att införa besöksstopp i äldreomsorgen, trots att man vägrade göra det på nationell nivå, och man införde särskilda covid-team inom hemtjänsten. Det Vänsterpartiet på nationell nivå gjorde, när vi gick ut och sa låt oss ta i hand alla partier i denna kammare och avsätta särskilda medel för att äldreutförarna nu ska omvandla timanställningar till fasta anställningar, det var att ni sa nej. Det var det ni gjorde i pandemin. Tack så mycket.